Hallå, hallå! Läckarus här. Och jag vet nog vad du tänker. Varför fan klickar jag på just den här videon med just honom? Och ska jag vara helt ärlig, jag hade gärna tagit vem annan som helst än dig. Men nu är det inte så det ligger till. Så vi får göra det bästa vi kan av situationen. Och därmed så säger jag till dig, välkommen till säsong 2 av Let's Play Minecraft. Och du har en lustig dialekt att använda på det. Hej och välkomna till en ny säsong av Let's Play Minecraft. Så en grej va? Det här trodde jag inte skulle hända. Men uppenbarligen tyckte ni det var en bra idé. Så, för första gången på väldigt länge så gör jag en ny single player survival värld. Difficulty hard förstås. Finns något mer här vi vill ha? Oh jävlar. Jag har aldrig sett. Spawn Fatoms. Ja men det ska vi allt ha. Update Fire. Ja men det blir jättebra. Datapack som vi inte har några. Vi provar väl att sätta igång helt enkelt. 1.18 dessutom. Så det är ju fräcka berg och grottor. Allegedly. Och det har jag inte heller riktigt spenderat någon signifikant tid i Minecraft med. Oj, oj, oj. Här var det fint. Mitt ute på har jag fel? Den här brukar jag vilja ha där. Det ska vara rätt. Jaha! Okej, okay. Välkomna till en ny värld. Med ett stort träd. Och ett gäng blommor. Och nära havet också. Oj, oj, oj. Kolla vad mycket bättre det bara det här lilla berget ser ut än vad de man är van vid i vanliga eller gamla Minecraft där. Vad är? Man ser liksom mer tydligt att det är en topp. Och en backe upp dit. Som ett berg ska vara. Men ja. Vi börjar väl med att plocka lite träd här. Det är inget så markant som ändras i Minecraft antar jag att man inte plockar träd. Och så gör vi om dem till en workbench. Och en pickaxe. Oj jävlar. Åh herregud. Va? Vad händer? Sådär. Ja, jag känner mig som en riktig nob. Precis. Sådär lång tid ska det inte ta att göra en pickaxe. Jag är van vid att använda den här. Men det känns så tråkigt. Då plockar vi på oss en sten och en till. Och där var kol också. Det kan ju inte vara så dumt att plocka. Men det plockar vi sen när vi har en sten. Yxa så går det lite snabbare. Hur många stenar vill vi ha nu då? Vi vill ha ett svärd och en yxa och en spade i alla fall. Ja, vi vill ha en sån yxa också. Kommer på. Då blir det ingen spade. Men spade kanske går att klara sig utan. Var det en kol? Nej ja, men fy fan vad fattigt. Nej, nej. Tack och lov, här fanns lite mer. Plocka på oss lite kol. Vad gött att vi hittade det direkt. För annars brukar det bli så. Eller jag är fortfarande inne i Minecraft beta 1.2 typ. När man faktiskt behöver vara rädd för natten. Nu behöver vi egentligen ha får. Det är det som är intressant här. Men kol är bra för att kunna grilla mat. Man behöver inte ha facklor men man behöver ha mat. Fan, jag ser ju ingenting här på grund av studiolampan. Men nu var det slut på kolen va?
Då ska vi se. Vi plockar på oss lite mer sten. Allt är gött att ha. Kan vi bygga ett par furnaces och lite skit. Men! Vi vill ultimately inte vara nere i grottan. Vi går bort till sko. Eller vänta, vi borde... När vi ändå är här på steppen. Plocka lite såna här kossor. Gav han mig inget läder, vilken bitch. Men han gav mig 3 köttisar. Det är gött, det är gött. Han gav mig en läder i alla fall. Läder är ju inte så vettigt att ha nu, men ju mer läder vi har nu, desto mindre behöver vi samla i framtiden när vi vill ha en enchantment table med massa bokhyllor. Vi kan fortsätta döda skit. Än så är solen inte körd. Det dröjer. En till. Här var mer kol. Oj jävlar, här var en... What the fuck? Det är grotta på ena sidan och gräs på andra. Huh. Så det är en grej nu också. Ooh. Fancy. Pumper också. Det kan ju vara kul att stanna på sig medan man är här. Då skiter vi i den skogen där borta. Det fanns ju mer skog här borta. Vid pumperna och skit. Men... ja. Det är inte jättefula områden här. Kan jag inte påstå. Men vi tar lite pumper. Det blir bra. Och där är en sun också. Och man kan ju inte få zooma in med Optifine nu för tiden när det finns riktiga kikare. Men ni såg vad det var ändå, så det var ju bara poänglöst att zooma in på den egentligen. Men det är en jävla pillager-maskin. Som de såklart kallas. Och ett sockerrör också. Också helt poänglös just nu, men kan komma till nytta framöver. Med 4 stycken sockerrör, det är ju mer än vad man kan få att odla dem. Väldigt mycket såna här solrosor här. Och fy fan vad fula blöven ser ut. Kan man ändra det? Borde rimligen vara shader som står för det. Så det här kanske laggar pung nu, men det ska i alla fall göra att man ser lite finare shaders. Vad gör du? Springer som en hurtigris. Eller ska jag säga en pigg? Ah, herregud. Och här var det djupt. Med en grej där nere. Är det en pillager? Nej, det är en sån här död zombie förstås. Oj jävlar, vad djupt det blev. Vi sticker. Han får ju ta någon annan gång. Men hej, var inte heller så fult. Vi tar lite såna här ringar också när vi ändå har det på. Och sen flod och skit. Och där är någonting också. Och jävlar vad djupt det var här. Vad är det här för något? Det är sommar nu. Aha. Vad ska vi göra då? Vi kan ju börja hugga lite träd nu. Ja,
en getingbo. Interesting. Men okej. Okay. Nu har vi ju samlat på oss lite trä i alla fall. 49 stycken. Så. Vi borde kunna bygga någonting. I form av ett hus. Det här typ. Det är lite fint. Vid vattenfallet och skit. Okej. Okay. Vi gör en dörr här någonstans. Och sen lite kanske fönster. Och så kanske lite lika mycket fönster på den här sidan. Och jävlar, det är ju redan natt. Mhm. Då gör vi så här istället. Att vi bygger en workbench. Och så fixar vi sängen till att börja med. Sådär. Då kan vi fortsätta. Då skulle jag vilja ha den här typ så här. Fem block i fönster där. Och så sen svänger vi. Och här kan vi ju då köra 4 block i fönster. Och sen en. Och sen 4 block i fönster. Så blir det ganska lagom. Och så behöver vi flytta bort lite jord. Fan vad lång tid löven tar på sig att försvinna. Nej, bökigt. För de här får inte sitta här när vi sätter ut... Sådana här. För då fastnar han ju på det. Ja, men här är nog redan fast på ett annat träd. Det är det som är problematiskt. Men okej. Okay. Sådär. De borde inte göra någonting nu. Och härnäst, vi borde koka lite mat. 3 ugnar är lagom. Åh, oh, och vi har 3x8 sådana också. Och vi behöver egentligen samla på oss lite glas också. Vi behöver och behöver. Det blir trevligt. Jag tar lite sand så vi kan göra glas. Borde räcka med 6 stycken sand, tänker jag. Men nu blir det fler. Då kan vi lika gärna ta 12. Allting ska bli glass panes ändå. Då måste det vara en multipel av 6. Är det får räcka. Nu tar vi sand för resten. Okej. Okay. Behöver rensa golvet lite också kanske. Men sådär någonting. En dörr är rimligt att ha också. Vilken bra är det? 3 dörrar. Man behöver aldrig 3 dörrar. Antingen behöver man 2 dörrar eller så behöver man en dörr. Vem tyckte det var en bra idé att när man gör en dörr så ska man få 3 stycken? Man kommer alltid ha en för mycket då. Jag satte den där bara temporärt, men vi får se om det kanske är ett snyggt golv att ha. Såna.
En kossa. Sådär. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Okej, då var det lika bra att ta. Fan vad fort de gick åt. Då var det ju bra att vi hade 6 till. Men. Vi vill ha en grotta. Och jag tänker att det snyggaste blir att köra en sån här. Ett gruvschakt som går rakt ner med stege istället för en trappa. Även om trappa egentligen är bättre så känns det inte lika legit. Oh, wait, vi kan grilla den här också. Oh, den passar perfekt. Eller nästan. Det blir en halv över. Eller det kanske var en hel. Ah. Skitsamma. Den gjorde i alla fall att vi sparade en kol. Vilket var nice. Sådär. En kista hade varit på sin plats här också. En massa bös. Wait. Vi borde egentligen sätta ut det odlingsbara böset. Där kommer inte hända något. Kanske inte det snyggaste, men det är temporärt. Vi får fixa en bättre farm till dem någon annan gång. Okej. Då kan vi göra en grotta. En gruva. Jag har gjort med dirt idag. Här kommer vi se. Fan, hur många stegar har vi ens? 9. Så det är bara 2 till vi kan göra. Då måste vi fixa mer stegar. Detta är ett omodernt sätt att göra det på. Vanligtvis är detta rimligt, men nu när det är så jävla stora grottor så kanske det är bättre att liksom ha en naturlig gruva ur en grotta. Men jag tänker att vi borde stöta på en grotta någon gång framöver här och då är det gött om man har en gruva precis vid sitt hus istället. Så nästa moment är väl att hitta järn så kan vi få liksom järnutrustning och järntools och skit. Oj, har vi grävt för långt för stegarna nu? Ja. 1, 2, 3, 4, 5. Ja, ett steg för långt. Men då får vi helt enkelt gå och göra mer stegar och kanske därmed också hugga mer trä. Vi har nog tillräckligt med trä för lite till, men sen får det bli till att hugga mer. Ja, nu är de här klara också. Nice. Vill ni få lite känsla av obehag? Då gör vi så här. Att vi ställer oss precis här och gräver 2 block ner. Där blir ni allt rädda. Men det är Nemas problem för mig. Vet ni vad? Vi gör det igen. 1, 2, 3 den här gången. Det är lite obehagligt. Hela kroppen säger emot liksom. Nej, vad fan gör du? Men. Oh, järn!
Och de ser ut så nu istället för att man får året. Sicken grej. Och vad mycket då? Det är ju typ 10 stycken eller? Jajamän. Jag undrar om det är max antal järn man kan få i en kropp. Eller nu finns det sådana här riktiga malmkroppar. Som sträcker sig mycket längre. Kappar! Sicken grej! En sån har jag aldrig grävt tidigare. Och det går med stenpickar, det är ju suveränt. Och så mer järn. Ja, men herregud. Ingen nåd. Ingen brist på lyxigheterna. Ja, säger man. Inte så i alla fall. Men så sa jag nu. So deal with it. Ytterligare 8. Kan vi få 10? Kan vi få 10? Ja. Jajamän. Herregud. Mitt i granitklumpen. Men fortfarande ingen stor grotta. Det saknar vi fortfarande. Kan vi få det här kanske? Men då ska vi ta oss upp också. Smälta lite järn. Och koppar. Fan, börjar bli ganska långt. Då behöver vi lite kol. Och så har vi lite järn. Det där är inte järn, va? Nej. Så mycket har inte. Bra. Ja just det, det är en sån här nu. Ja. 41 koppar! Och fy fan vad många man fick per grej. Per block. Jävlar, vi kommer ju kunna ha koppartak på huset. Så småningom kanske. Men, ja. 3 stycken järn tar vi gärna ja till. Så kan vi göra en sån här. Stänger boken. Inte en jävel har vuxit. Utan de som redan var där. Men. De kommer i sinom tid. Vi borde unna oss 3 järn till. Och göra en järn yxa. Först kan vi ta slut på den här. Där var den slut. Åh, ett äpple. Gött. Och då har vi faktiskt råd att unna oss, om vi gör lite mera, pinnar. En järnpickaxe till. Och en järnyxa. Sådär. Görgött. Och sen har vi, det här är ju delbart med 7. Vad trevligt. Då kan vi göra stegar av hela slanten. Och då borde det gå lite snabbare. Görgött. Här skulle jag ju faktiskt kunna täppa igen med den granit jag lyckats samla på mig. Men där uppe vill jag täppa igen med... Oh, vad fan är det där? Lapis? Här uppe? Nej, vi är på 17. Vad i helvete? Vad fort vi kom ner. Ja, det tackar jag inte nej till. Lite lapis. Görgötarna.
Men vadå då? Jag är nästan nere vid Deep Slate, ja? Och jag har inte stött på en enda grotta. Det var ju en jävla osis. Är det fortfarande här man hittar diamant eller har det ändrats? Jag vet att man kan hitta diamant under Deep Slate nu för tiden, men frågan är om det går att hitta här lika bra som jag gjorde sist. Här har vi ju Deep Slate i alla fall. Vilken grej. Ska vi då fortsätta ner verkligen? Eller ska vi ha liksom en... Kan jag ens komma upp på de här stegarna? Ja, gud ja. Vi kan ha som en liten station här annars. Här. Eller ett steg ner. Nej. Nej, snarare ett steg upp då. Så man slipper Deep Slaten. Fan, här var det mörkt. Borde gå upp och hämta lite facklor som vi inte har. Men som vi kan göra om vi inte har eldat upp alkohol. Men det borde vi inte ha gjort. Oh. Nu snackar vi grejer.